Idag är vi hos Erik Penser Bank tillsammans med Marcus Bäcklund, vd på Iricity. Iricity utvecklar och levererar intelligent bevakningsteknologi. Vad är det för något? Ja, det är ju, vi har tagit fram ett antal algoritmer som är specialiserade på att i en bevakningssituation identifiera mänsklig aktivitet. Det är inte så himla lätt i praktiken i och med att en bevakningskamera levererar väldigt mycket data. Så att vi lyckas tränga igenom med våra algoritmer hela det här dataflödet och identifiera vilka pixlar som är just en människa. Ni heter ju tidigare Mindmaster. Varför har ni bytt namn? Dels så ville vi ha en omstart. Vi har gjort en mängd olika förändringar i bolaget under det här året sedan jag tillträdde i januari. Och där låg även namnbyte med i detta. Vi tycker att det är ett bra sätt att byta kostym helt enkelt. Vi tycker att Iricity dessutom är ett lite kortare, lite enklare, kanske lite mer modernare namn. Och en av era lösningar som sticker ut är nattillsyn. Kan du berätta om den? Ja, nattillsyn har ju stor potential. Det är ju, där har vi då algoritmer som övervakar äldre som vill bo kvar i hemmen. Idag så är ju den lösningen ganska obekväm helt enkelt. Den här personen får besök kanske 3 gånger per natt. Dessutom kan det vara olika personer. Sannolikheten att det ska hända någonting just när de här kommer är ju inte så stor. Så att vår lösning skapar ju betydligt bättre trygghet då för den äldre. Så det är bara ett exempel på vad smarta algoritmer kan leverera för något värde då. Ja, förutöver det erbjuder ni också bevakningslösningar för bland annat skol- och byggarbetsplatser. Mm. Vad är ert viktigaste segment sett till omsättning idag och vad finns det för potential inom de olika områdena? Så jag tror att nattillsyn är ju ett alldeles nytt område, så där är det ju inte så stor del än så länge av omsättningen. Vi tror att det kommer att öka ganska kraftigt framåt. I dagsläget så är det ju skolbevakaren där vi är i princip ledande i Sverige. De mest utsatta skolorna kring storstadsregionerna. Och sen så är det ju områdes- och byggbevakaren då, som står för, det är vår basprodukt kan man säga. Och ni har ju nyligen genomfört en strategiförändring med bland annat en ny affärsmodell där kunderna ska betala per intrång. Kan du berätta om den nya strategin? Ja, alltså den nya strategin den tar ju fasta på vad som är egentligen vår kärnkompetens i bolaget och det är ju att utveckla smarta algoritmer helt enkelt i en bevakningssituation. Därför så kommer vi att successivt, det här är ju en omställningsprocess som kommer att ta sin tid, att gå över till att mer arbeta tillsammans med partners, leverera en SaaS-lösning, en molnbaserad tjänstelösning där vi gör både nya och befintliga bevakningsområden och skyddsobjekt till intelligenta med intelligenta kameror. Samtidigt har ni exekverat en ny tillväxtstrategi. Vad kan du säga om den? Ja, alltså jag tror att vi har väldigt stark IP. Vi har 9 patenterade algoritmer. Vi har 4 som är inlämnade, nya sökta. Så att vår IP är väldigt stark och jag tror att det finns en stor potential internationellt för att sprida de här algoritmerna. Och därför så är vår tillväxtstrategi riktad även utanför Sverige. Jag tror att en stor del av den framtida tillväxten kommer att komma just i utlicensiering av vår SaaS-tjänst internationellt. I senaste kvartalet nådde ni lönsamhet.
och till viss del på grund av aktiverat arbete. Men har ni nått en kritisk omsättningsmassa nu? Ja, alltså vi skulle kunna fortsätta och jag tror att omsättningen behöver öka något för att vi i utan tillväxt med bara Sverige som marknad få liksom en stabil lönsamhet. Det är ju inte vår strategi som jag nämnde precis, utan vi kommer att fokusera på tillväxt nu och på marknaden utanför Sverige. Så att vi kommer att försöka bibehålla den i princip nollresultat som vi har presterat nu senaste två kvartalen. Det kan komma någon liten dipp, men vi kommer att optimera på att försöka prestera runt nollresultat. Men i övrigt så fokuserar vi på tillväxt. Kan du ge någon indikation på hur marginalen kommer påverkas av den nya strategin? Den kommer ju påverkas väldigt positivt. Det är ju väl bekant att en SaaS-modell, en mjukvarumodell, presterar ju mycket högre marginaler än. Det här är ju en industri som har letts väldigt mycket av Securitas som presterar ganska låga marginaler. På grund av att det är väldigt personalintensivt. Våra algoritmer har ju en helt annan marginaleffekt. Så att vi förväntar oss en betydligt högre marginal. Och ni annonserade nyligen både en riktad och en företrädesemission. Mm. Hur mycket tar ni in och vad ska det användas till? Vi tar in ungefär 24 miljoner i företrädesemissionen och drygt 9 miljoner i den riktade. Och vi kommer att använda det här kapitalet och tillsammans med nuvarande kassa så når vi närmare drygt 40 miljoner då. Vi kommer att använda ungefär hälften till att utöka vår R&D. Vi har flera nya algoritmer som jag nämnde som vi vill utveckla. Vi kommer att öka tempot, vi kommer att minska sårbarheten. Nu har vi det är för känsligt nu med mycket av kompetensen sitter i några få individer. Jag vill bredda det här. Men framförallt utöka kapaciteten i utvecklingen. Vi kommer använda ungefär 25% till att expandera internationellt. Återigen då vi kommer inte etablera några kontor utan vi kommer att ingå sådana här partneravtal då, internationellt. Och sen så resterande 25% kommer vi att använda för att bygga organisationen rent allmänt då. Avslutningsvis, kan du sammanfatta din syn på Irisity som ett case? Vad finns det för utmaningar och möjligheter framöver? Ja, alltså jag tror att det finns väldigt stora möjligheter. Det här är en väldigt stor marknad som växer starkt. Det finns idag ungefär 65 miljarder euro av kameror där ute, övervakningskameror, varav i princip allihopa är dumma kameror. Det finns en sannolikhet att en ganska stor del av dem kommer att ha någon form av intelligens i framtiden och där har vi en stor möjlighet. Det är alltid en utmaning att bygga ett bolag, speciellt i en kraftig expansion med relativt begränsade resurser som vi ändå har. Så att utmaningen ligger ju som vanligt på exekveringssidan då. Där hoppas jag att vi har ett starkt team, att vi kan utöka det nu och exekvera bra. Tack Marcus. Tack.